och välkommen tillbaka till Dyrs Garage. Idag så blir det ingen mänk. För idag tänkte jag bara prata en liten stund. För detta avsnittet är det sista avsnittet av Dyrs Garage 2020. Så varför blir detta årets sista avsnitt eller årets sista film från Dyrs Garage? Jo, jag brukar ta december månad off. Jag behöver vila mitt klena förstånd. Och jag behöver lite lugn och ro. Och december månad är en extremt tuff månad på många sätt. Och i mitt fall även på jobbet. Va? Så jag behöver koncentrera mig lite på det. Och jag behöver också koncentrera mig på att bli av med den här. Och jag kommer inte bli av med hela den under december, det förstår jag också, för det är massa god mat och sånt som stundar lite ledighet. Så det kommer inte att bli. Men jag tänkte slänga av mig några kilon i alla fall. Och det ska ske på den här gröna historien. Förhoppningsvis nästa år så kan man komma ut och cykla lite mer, även på lite långa distanser och sådär. Vi får se hur det blir med det. Men i alla fall så ska jag gå ner i vitt lite grann, hade jag tänkt under december. Så att jag tänker att när jag kommer tillbaka i januari så väger jag 12 kilo. 15 kanske. Nej, jag vet inte. 85 kanske? Nej, det kommer jag aldrig. Jag väger 104 kilo just nu. I fjol gick jag ner 8 kilo och det har jag hållit hela året. Men nu i november så har jag gått upp igen. Och jag vet, det kan inte vara roligt att prata om sin bil. Men jag bryr mig inte, jag ser vad som det är. 104 kilo, jag ska ner i alla fall en bra bit under 100. Jag tänker 95 ska jag väga när jag kommer tillbaka, helst 90, men det är ju alltså 14 kilo på 4 veckor. Det blir tufft. Vi får se, jag ska göra mitt bästa i alla fall. Jag ska försöka komma i lite bättre form. Och vad är det som ska hända 2021? Det ska hända en väldigt massa saker här i verkstaden. Till att börja med så hoppas jag att det här coronamöget snart tar slut så jag kan komma ner och cykla i de här bergen på riktigt och inte bara på min TV. Så det kommer att hända 2021, förhoppningsvis en 5-10 kilo lättare dansk. Så det kommer att hända och jag kommer också att göra klart vargen och vargen ska bli en A-traktor. Tror jag i alla fall. Ha. Möjligen så trimmar vi först upp den. Så att den har 260 hästar eller vad det nu blir. Och sen gör vi om den till en A-traktor som går i 30 km till. Det tycker jag hade varit rätt roligt där. Och nu finns ju möjligheten att göra det. Så vargen kanske ska bli en A-traktor. Tala gärna om vad du tycker om det i beskrivningen nedan. Jag kan säga som så att vargen går som en skott. Alltså det är helt galet så snabbt den är redan. Och den är otrimmat vad jag vet. Jag har inte hört att den skulle vara trimmat där. Den går som en kanonkula här. Så vargen ska ju bli klar. Mopederna ska vi också ha gjort vid. Jag har alltså två mopedramar stående någonstans har de tagit vägen. De ska in på blästring. Är det någon där ute som driver en blästringsfirma här i närheten av Hör, så säg gärna till om vi kan göra en deal på det. För jag behöver få blästra två mopedramar lite tillbör runt omkring och få dem pulverlackade. Så att det kommer att bli mopedfilmer nästa år. Och mopedfilmer, man skulle kunna välja att säga så, okej, jag gör bara filmer som jag vet får många tittare. Det vill jag inte göra. Därför att jag vill göra sånt som jag tycker är kul. För att om inte jag tycker det här är roligt så kommer det inte bli något mer Dyrs Garage. Jag måste få göra sånt som jag tycker är roligt. Även om det har få tittare. Så att det kommer att bli mopedfilmer nästa år. Det kommer att bli massa mopedfilmer nästa år. För att när vi är över på andra sidan, när jag är tillbaka igen. 10 kilo lättare. 5. 8 kanske. Så börjar våren komma. Och när våren börjar komma så ska jag ut och cykla. Och sen så ska jag ut och åka moped. Och det förutsätter ju att mopeden är i ordning. Så därför måste jag göra ordning mopeden. Så det kommer jag göra en hel del framåt våren här. Motorskolan. Just det. Motorskolan. Bra att du är med som soufflör här. För jag kommer inte ihåg. Motorskolan, det är också en sån här. Det är en sån grej som inte drar speciellt mycket tittare. Det är inte speciellt många som tittar på de här motorskolan-filmerna. Men jag tycker att de är viktiga så jag kommer fortsätta göra dem i alla fall åtminstone ett tag till. Därför att jag tycker det är roligt med den här motorskolan. Och jag tror att det är de som är intresserade av att lära sig, de lär sig någonting. Och sen finns det en hel del som inte är intresserade av det. Det får vi bara ta helt enkelt. För att motorskolan kommer att fortsätta.
Ja, det kommer att komma lite filmer om husbilen också. Jag ska montera lite ljuset på husbilen. Jag ska lacka om huven. Jag ska göra lite annat smart och gott på husbilen. Så att det kommer att bli, alla de fordonen som finns här ute kommer vi att göra filmer på. Och så är det många som frågar, ölbryggning då? Ja, hur går det med mössen? Får du ju inte glömma. Ja, jag måste klippa in en bild här. Eller någonting. För idag har vi haft en mus här, modell Allan. Och det var ingen mus utan det var en råtta, alltså en stor, jävla äcklig råtta. Den kommer här. Eller där. Skelöktar. Jag hoppas ju inte det är så här nu att vi ska få full med råttor här ute, för då blir jag ledsen alltså. Så det hoppas vi på här. Men det kommer filmer om husbilen också och det kommer filmer om ölbryggning. Jag måste bara hitta ett sätt att göra, jag vet jag har sagt det så många gånger innan. Men det är inte kul att visa hur man brygger en öl. För om du brygger en el eller en lager eller en ditt eller hupp eller bupp. Det är samma tillvägagångssätt. Det spelar ingen roll vad du brygger, det är olika ingredienser. Men det är ju inget kul att visa upp. Så jag måste försöka hitta ett sätt att visa upp det så att det blir intressant. Eller så får du klä ut dig varenda gång. Så klä ut? Nej, till vad då? Ja, till vad som helst. Jag brukar ha en sån där vit press på mig när jag räcker inte det, tycker du? Ja. Ja, nåväl. Så det kommer jag göra. En sak som jag också kommer göra på tal om mopeder och blästring och pulverlackering. Det är att jag kommer pulverlacka här. Jag har ett blästerskåp stående här ute som är sönder. Som jag har försökt renovera. Jag har plockat ner det för att renovera det som jag aldrig fått ihop det igen. Det ska jag få ihop nu under december månad. Och sen ska jag pulverlacka. Först blästra och sen pulverlacka. För jag har nämligen fått en pulverlackningsdevice. Eller vad som heter. Vad heter pulverlackning? Det är en kolla. Det här är en följare som har skickat till mig och jag har lovat att inte säga hans namn. Han har skickat en pulverlackeringsspruta. Och det här är ju egentligen så att man inte vill ta emot, det är alldeles för mycket alltså. Men den här följaren ville verkligen ge mig en sån här och det är ju en färgspruta för pulverlack. Det enda jag fattas för att kunna pulverlacka nu, det är en ugn. Jag måste ha en ugn här inne också någonstans. Det är vid alla kylskåp. Alltså mög jag har. Så tusen tack till den här följaren. Han vet ju vem han är. Och jag ska gottgöra honom på något sätt. Då. Men han har alltså skickat mig sån här. Och lite olika färger. Han skickade den här. Jag tycker var rätt rolig. Den ser nästan rosa ut. Alltså du kan ju ha en av de här färgerna till dina bromsok. Och jag gissar att han inte menar den här. Det är ju redan rosa. Så att jag ska måla om bromsoken och lite annat smart och gott. Så att det är alltid kul att få sådana här paket. Men jag vill inte ha sådana här stora dyra paket. Det känns... Jag vill ge någonting tillbaka. Men det var jättesnällt av den här mannen att skicka det här till mig. Jag är väldigt, väldigt tacksam för det. Men ja, skicka inte sådana dyra grejer till mig, för jag har lite problem. Det är svårt att ta emot presenter alltså. Men det var jättesnällt. Så tusen tack. Vad du nu än heter där ute. Du vet vem du är. Ja, okej. Okay. Jag kommer att göra fler lackeringsfilmer under 2021. Blir det va? Ja, blir det. Helt rätt. Jag vet ganska rätt vad jag är på någonstans. Va? Idag är det förresten Jeanettes, alltså min fru som står bakom kameran, och min 30-åriga bröllopsdag. Vi har varit gifta 30 år här. Det 30 år i kriget kallar du för. Nej, vad ska jag. Nej då, det har varit en fröjd. Hela vägen naturligtvis. Jag har fått lite grejer från bilfärg.se. Och jag vill bara visa en av dem. De har skickat mig lite, de har fått en ny leverantör som heter ARS. Så de har skickat mig en helt drös med sådana här tejpar som jag ska testa vid tillfälle. Men de har också skickat en sån här, och den här tycker jag var lite kul, den måste jag visa upp. Det är nämligen så, kommer ni ihåg när jag har målat någonting så har jag sprutat på grundfärg. Sen har jag sprutat med svartfärg så och sen har jag slipat bort det och det som är kvar, det är där bulorna är, eller bucklorna är. Det här är samma sak, guidecode. Men det är pulver. Så att man kan dutta på det så här så blir det svart. Och sen slipar man bort det och så kan man blåsa bort det sen. Det här är riktigt, riktigt bra. Det här har jag använt innan. Fast inte på kanalen, men jag har använt det tidigare. Men de har inte haft det tidigare uppe på
bilfärg.se, men det har de nu. Så de har skickat lite sånt som jag ska bli kul att prova. Så att det kommer att bli ett fortsatt samarbete med BSR, bilfärg.se, Bilstöd och Hörnan och de andra sponsorerna som jag har, Billeberg och Bildemontering, inte att förglömma. Så att avslutningsvis, tack till BSR, tack till Bilstöd och Hörnan, tack till bilfärg.se och tack till Billeberg Bildemontering. Och de andra sponsorerna som har varit med på någon liten hörn och skickat grejer som jag kan testa. Så tack till dem för 2020. Och jag hoppas att vi kan göra någonting 2021 så vi kan göra lite roliga filmer ihop. Är du klar? Ja. Wow. Jag har inget mer att säga. Detta var de sista orden från Dyrs Graf 2020. Helt säkert. Nej. Där kom ett till. Nu ska jag hoppa upp på cykeln här. Och så ska jag cykla en månad. Det tar inte lov. Förresten, en sak. Oh, jag hade mer att säga. Ja, precis. Det finns en snubbe, tror jag det är. Eller kan man, vad heter den? Inte en snubbe är en kille. Snubbar? Ja. Nej. Nej, det kan man inte säga. Nej. Okej. Okay. Det finns en tjej. Ja, det finns någon på nätet som har gjort en YouTube-kanal. Han har inte så många följare. Men han är rätt rolig och han har gjort så att om ni nu mot förmodan skulle tycka att det blir tråkigt utan mig under december så kan ni gå in och kolla, för han har gjort sån här parodi på mig. Det skulle man kunna välja, ett att ta väldigt illa upp, två att tycka att det var jätteroligt. Jag tycker faktiskt det var roligt. Så han har gjort med såna här små filmer, det är bara såna små klipp han har gjort. Någonting där jag säger någonting och så spelar han upp liksom med någon musik under. Så det var rätt roligt faktiskt. Jag lägger länken till hans YouTube-kanal här. Gå in och prenumerera på den. Han har lovat att på fredag. Vad är det för datum på fredag? Fjärde. Den fjärde. Fredag klockan 24.00 så lägger han upp en ny film. Som också är relaterad till. Det här, jag har inte sett den. Så jag vet inte om det blir bra. Men han är lite så här, gör lite, inte narr, men, eller han, hon, hen. Han gör inte narr. Men det är lite så här skämtsamt. Jag tycker det är rätt roligt faktiskt. Då inser man att jag säger faktiskt samma saker väldigt ofta om många. Det var allt för den. Nu är det slut. Nu har jag inget mer att säga. Ha det gott så länge. Så ses vi 2021. Hej då! Nu är det färdigt. Nu har jag med. Super. Och pappa. Se om det går. Ja, det är tungt. Oh.